Nästa talare är Cecilia von Heine från Myntkabinettet. Och du kommer att prata om mynt- och nationsbyggande, vad jag förstår. Det stämmer bra det. Och ja, jag förvarnar när tiden är ute. Så jag har ett lite förskjutet schema som du har fått. Varsågod. Tack så mycket. Cecilia von Heine heter jag. Jag jobbar på Kungliga Myntkabinettet. Och jag ska alltså tala om ett land, ett mynt, numismatik och konstruktionen av nationell identitet. Och det är så här att jag har fortfarande några månader till ett ABM-forskarprojekt som finansieras av Vitterhetsakademin och Riksbankens jubileumsfond. Så det är det som jag kommer att prata om idag. Jag tänkte börja med det här. Ni känner säkert igen det från media på olika sätt. Det här är nya sedlar och mynt. De allra första sedlarna kom ut i första oktober i förra veckan. Och det var 200-lappen med Ingmar Bergman. Och det är ju då Riksbanken och Riksbanksfullmäktige som beslutar vad som ska avbildas på de här sedlarna. Och för den här nya sedelserien så har man då valt olika svenska kulturpersonligheter som ska ha en folklig förankring, men de ska också ha en internationell förankring. Och sen på baksidan av sedlarna så har man då valt olika typer av kulturlandskap och de ska också representera olika svenska landskap. Vad det gäller den gamla sedelserien så är det ju så här att 500-lappen var kritiserad. På den så avbildas då Karl den 11 och det här väckte ont blod hos en del eftersom han i praktiken bedrev nästan alltså utrotning på vissa skånska socknar och man ville inte använda den här 500-lappen i vissa socknar helt enkelt. Den nya 500-lappen är också kontroversiell i vissa avseenden. Det är då Birgit Nilsson i Uppsalasångerskan som avbildas på den. Och lite bakom Birgit Nilsson så kan man då se en scen ur Wagners Valkyrian. Och Wagner, han är en känd, välkänd antisemit och en av Nazi-Tysklands stora, han hade en viktig roll inför Nazi-Tyskland. Och därför har ju då den här 500-lappen kritiserats också. Och man kan ju fråga sig då, varför väcker de här betalningsmedlen som så mycket känslor och så mycket debatt och folk reagerar? Och då är det så här att betalningsmedel, det är vad Michael Billy kallar för en banal nationalism. Och det kan ju översättas med en vardaglig nationalism eller en nationalism som skapas i den vardagliga kontexten. Och de är delar av en statsikonografi och utgör ett sorts symboliskt lim för att befolkningen ska hitta en sorts gemensam känsla av en identitet. Och de symboler som används förutom då betalningsmedel, även till exempel flaggor, frimärken, pass och så vidare, nationalsånger, olika sådana typer av symboler som skapar en sorts gemensam identitet. Och de används för att förstärka ett nationellt medvetande. Under mina avgångsforskare så har jag på olika sätt intresserat mig för relationen mellan betalningsmedel och konstruktionen av nationella identiteter. Och ett av de allra första projekten som jag arbetade med, det ser ni till vänster här, det är Monetary Boundaries in Transition. Kallar vi det projektet och det berör delningen mellan Sverige och Finland 1809. Och det vi jobbade med där och intresserade oss för det var vad som hände med betalningsmedlen i samband med delningen Sverige och Finland. Hur de olika ryska och svenska och finska statsmakterna och auktoriteterna förhöll sig till den här delningen. Men också hur gemene man hanterade betalningsmedlen. Och det här är då ett intressant spel som pågår under ungefär 40 år då. Och det här var ett projekt som vi hade tillsammans med Nationalmuseum i Helsingfors. Nu har vi ett annat ganska nytt projekt. Det är ett projekt egentligen i Oxford och som vi
delvis jobbar med på myntkabinettet också. Och det är, då ska vi ha en konferens nu i november som heter Early Medieval Imitation of Coinages. Och det är tillsammans med Luke Treadwell och Mark Jakobiak från Oxford University. Och i det här projektet, eller i den här konferensen, så vill vi bland annat diskutera betydelsen av myntimitationer. Och de här tillverkas ofta tidigt i olika statsbildningars skeden. Men de har på många sätt alltså försummats och nedvärderats som är mynten. De beskrivs som avvikande och ofta som fula. På något sätt så vill vi ta upp den här frågan och lyfta det här materialet i samband med konferensen också. Titta på de vissa nationalistiska fördomar som då har präglat historieskrivningen kring det här materialet under tid och medeltid. Men mitt huvudsakliga arbete utgår från det som jag kallar ett land, ett mynt. Och det här projektet ska jag färdigställa nu under våren 2016. Och det utgår från en grupp av medeltida mynt från 1300-talet som präglades under Magnus Eriksson. Och anledningen till att det är just det här materialet som står i fokus är då att det har en särskild betydelse i svensk numismatisk historieskrivning som rör just då frågan om historiebruk och identitetsskapande. Och egentligen så börjar historien om de här mynten, eller historieskrivning kring de här mynten vid slutet av 1500-talet. För då pågick det en konflikt mellan Sverige och Danmark om användningen av motivet tre kronor. Och vilket land som var först med att använda det här motivet. Och i Sverige så ledde det här till den första mer systematiska insamlingen av mynt då. Och den här trekronorsproblematiken kommer att färga mycket av den medeltida myntforskningen sen under de kommande 2 århundradena. Och här på den här bilden så kan ni se Sveriges antikva. Och det är en bra sammanfattning av forskningsläget i början av 1700-talet. Och då så har man, det här, liksom, det här är ett blad och det är då själva liksom en sammanfattning av trekronorsproblematiken. Och det första mynt som man ser och kan knyta då till en regent, tycker man. Det är Olof Trätälje och då har man som en runa och någonting som man ser som grova tre kronor runt omkring. Och sedan så är det så här att på de här egentligen tvåsidiga mynt, så det är ena sidan av myntet, då är det tre motställda kronor och i centrum så finns antingen en bokstav eller en symbol. Och de här bokstäverna har man då velat knyta eller på 1700-talet och 1600-talet till olika regenter som högst upp här ser ni till exempel ett A då med tre kronor runt omkring och då är det Amundus kolbrända. Så såg man på det här och sen så kunde man härleda tre kronor från då Olof Trätälje till Albrecht av Mecklenburg och har använt så. Men det här har man ju senare kunnat se att riktigt så här var det inte, utan Schröder på 1820-talet har kunnat visa då att de här typerna är så lika varandra så de måste hålla samman som en grupp knuten till en och samma regent. Det är Magnus Eriksson. Den här frågan om trekronor-motivet har faktiskt fortsatt att väcka visst politiskt intresse med jämna mellanrum och ända in fram i nutid. 1972 så var det en riksdagsmotion om att den svenska riksdagen borde ta vissa åtgärder för att få tre kronor bort ifrån Danmarks stora riksvapen. Det här avvisades eftersom utskottet ansåg att frågan visserligen var historiskt intressant men saknade politisk relevans. Sen har man väckt den igen. Senaste riksdagsmotionen då, som har tagit upp tre kronor-frågan är 2001. Och där man för att ge en rätt historisk bild av tre kronor bör mer klargörande forskning runt rikssymbolen ske. Även den här motionen avvisades. Men man kan se alltså att den här, man kommer tillbaka till den och den har fortfarande en bäring. Jag skulle tro att den dyker upp igen så småningom. Mm.
Idag så ses då territorialitet som ett traditionellt sätt att organisera pengar. Man förhåller det till en nation eller till en supranation som EU är. Man ser det så, pengar och territorier, det här samman. Men som Erik Leiner har påpekat så är det delvis en konstruktion som blir tydlig under 1800-talet och som slår igenom fullt ut under 1900-talet. Och innan det så finns det många olika varianter, så är det också i Sverige. Och därför bör vi också vara mer nyanserade när vi talar om territoriellt baserad myntning under medeltiden. Vad det gäller 1300-talet så har en svensk rumslig organiserad myntning främst diskuterats ur två olika aspekter. Det här är då det första som ni kan se här. Då är det under 1200-talet. På 1300-talet så har man talat om en övergångsperiod från tre skilda olika monetära regioner till en gemensam mynträkning i Svealand och Götaland. Alltså att man har en enhetlig myntning i Sverige. Och det här menar många att det sker under 1290-talet och andra har velat dra det in till Magnus Erikssons period. En annan diskussion då, det är relationen mellan Sverige och Norge. Under Magnus Eriksson så fanns det en personalunion och Magnus Eriksson var då regent i hela det området som ni kan se här. Men man har då försökt föra olika titlar som antingen svensk myntning eller norsk myntning. Vad det gäller mitt material så har jag ganska omfattande empiriska studier och materialanalyser av både ensidiga och tvåsidiga mynt. Helt kort då, dels så är det en spatialanalys där jag tittar på spridningen av mynten, var de förekommer och i vilka typer av kontexter. Nästan 12 000 mynt har kunnat bestämmas till typ och knytas till en kontext. Sen tillkommer ett antal andra tusen mynt som inte har kunnat bestämmas på samma nivå. Vi har också gjort haltanalyser för att se halten av silver i mynten. Vi har undersökt olika typer av arkeologiskt material som är relevant för det här. Överst ser ni en myntstamp och under så är det ett blyavslag från myntning, från lödelse. Och olika typer av skriftliga dokument är också viktiga för mig då. Det kan vara skriftliga källor som till exempel påfyllande av notarialinstrument och prisuppgifter som Birgitta Fritz och Göran Wernheim har registrerat. Jag tänkte avsluta med att om man då kort ska sammanfatta de som är mina kärnfrågor i det här arbetet, så är det dels för det då första, hur material har använts för att skapa en svensk nationell historia från 1500-talet till idag, alltså det här myntmaterialet. Men och sedan nästa fråga, det är egentligen vilka avsikter som statsmakten hade på 1300-talet avseende då just för att man spelar på titeln att skapa ett land, ett mynt. Och där finns det en intressant parallell, en intressant internationell parallell. Det är Kasimir den tredje som var regent i Polen 1333-1370 och hans uttryckliga mål var just en furste, en rätt och ett mynt för hela riket då. Och i Sverige så pågick en liknande process. Och det kan vi också se då vad det gäller lagstiftningen, där vi har både den svenska landslagen och statslagen som införs vid mitten av 1300-talet. Och för det tredje så är jag också intresserad av alltså, hur förhöll sig då myntanvändarna till den här tänkta strukturen. För det är inte alltid så att folk gör som man tänker. Och det kan vi till exempel se då under 1800-talet och vad det gäller delningen i Sverige och Finland. Och där de faktiskt inte myntanvändarna gör inte som statsmakterna tänker, och det tvingar också statsmakterna att tänka om och göra på ett annat sätt under en längre period. Så det här spelet mellan statsmakterna och myntanvändarna är intressant att se, och det kan man då använda de här spatialanalyserna för. Tack så mycket.